Hej hej och välkomna till Ark. Nej men välkommen sheriffen, hur är läget? Jo då, det är bra, jag är ute med våra nya quets här. Ja, den är ju fin. Den är jättefin, men något som är finare det är den här mammuten jag håller i. Ja, den är också fin. Som dessutom har hila på sig lite i alla fall sen jag såg den sist. Nej men vad bra. Ursäkta? Nej men vad bra. Vad händer? Jag tryckte i luften. Lever du? Ja, nästan inte. Nästan inte, nej, nej. You are injured, recover some health in order to properly walk again. Där är du ju rakt under mig. Ja. Jag fick XP här utan vidare när jag var ute och flög. Ja, jag vet inte. Du plockade jag... något eller så? Det kanske jag gjorde, eller så fick du XP för att jag nästan dog, jag vet inte. Ja, ja, men det klagar inte jag på. Vi ska tämja en stor mammut idag. Eller vad fan, är det våran Rex här som står och dödar någonting? Nej. Nej, den är död. Du, här är en... Det sa du häromdagen. Ja, det gjorde jag. Jag sa, det tog våran Rex! Ja, exakt så, faktiskt. Men du, här är en annan Rex. Ja, en 40, va? Nej. Nej. Jag ska berätta så fort jag får se. En 110. Ja, det är dåligt. Med barn. Jaså, jaha, ja. Den vill vi inte ha. Men den här mammuten ska du få ta och titta på med ditt förstoringsglas här sen. Jaha, var det skulle jag göra? Mm. För, ja, fan, vi kommer behöva... den behöver hila innan vi kan däcka den, tror jag. För att den var väldigt skadad första gången jag hittade den. Och nu var den inte lika skadad, så den hila lite i alla fall, men... Softis! Ja, ja. Vi kan bygga på berget. Funkar det nu? Ja. Och vad var det som var felet exakt? Det var dubbla command lines. Det var... Jag vet inte vad vi hade gjort där, men... Jag tror jag hade fått ett förslag med... extra building... Någonting i resource areas. Och så stod det true, och sen det stod det en samma linje längre ner, fast false. Så de liksom dödade varandra, de linjerna. Ja, de commandsen. Precis, så att det... Commandet var rätt från början, det var bara att vi hade en till. Dubbla! Som, ja. Och nu tog jag bort den ena, och nu funkar det. Så då borde vi kunna bygga vart vi vill. Inte det. Nu borde vi kunna bygga precis vad vi vill, ja. Ja, fast nu flyttar vi ju inte våran mining. Är du säker? Jag är rätt säker, för att det är väl mer metall uppe på berget än vad det är nere på sidan. Ja, men jag menar, om man bygger med ceiling så spelar det ingen roll. Nej, pelarna tar ju bort lite. Ja, men lite. Det där är du. Ja, här är jag. Du bara, vad är det för level på den där? Ja, det är faktiskt en röd man, tänkte jag. Så här röd har jag inte sett IRL, höll jag på att säga. Vild, menar jag. Nej, är det mycket möjligt. Jag skulle vilja ta ner ett träd, sätta en pelare, ta ner ett träd, sätta en pelare. Så man aldrig får tillbaka trädet. Ja, det är faktiskt sant. Varför får jag ingen fogg? Just här i alla fall. Kan du få fogg här? Jag vet inte, jag kan dra på fogg om du vill. Är det för att jag har stängt av clouds? Nej. Nej, det finns ingen fogg här uppe, eller hur? Nej, nej, här var det ingen dimma. Nej. Jag vill se hur det såg ut här på berget. Ifall det var mer byggvänligt någon annanstans. Jag tror ju inte det. Här på toppen vill man ju inte vara i alla fall. Nej, här finns det ju en del. Det är rätt mycket längst upp här. Ja. Jag tänker om man kan bygga här, liksom här utanför, lite här. Om man sätter upp liksom rätt upp här. Ja, ja. Och så liksom så här. Och sen gör man bara en liten bro in här. Då borde ju metallen vara kvar, eller? Om du ska en bro in här, då tar du bort de här två metallstenarna i alla fall. Och om vi bryr oss om de två. Ja, jag tänker att det kan ju vara sjukt smidigt. Alltså grejen är att, vad är smidigast, det är det jag undrar. Om man vill kunna gå in med ankelon eller om man måste bära runt den jäveln. Jag brukar bara, alltså man kan bara bära upp den här och släppa den här uppe. Ja. Kan man göra, om man vill. Nu funkar fågeln här. Nu funkar den. Nu funkar fågeln här. Nej, hjälp! Hjälp! Fan, jag fick inte tag på det. Oh, nu är jag halvdöjan.
Jag löser det här, vet du. Jesus Kristus. Håll i dig nu. Ja. Åh gud, vad högt det var. Mannen! Undrar om det här... Nej. Tänkte jag om det gör någon skillnad på det här med när vi bär varandra, men det lär det ju inte göra. Jag vill kunna ta bort den här. Och på tal om bär, vi... Ja, men det kan vi göra med kvetsen. Okay. Du kan inte hoppa ut till vänster där, då är du dead. Är du säker? Ja, du flyger halvvägs ner på berget. Vi måste kika på mammuten. Ja, just det. Och vi ska göra kibbel också. Jävla skitpelare, ja. Superior kibbel som du får kika upp receptet på. För jag har inte den sidan uppe just nu. Så är det. Men, ja, ja, det sa du faktiskt. Ja, jag tar med mig lite järn härifrån då. Jaha, okej. Okay. Vi skulle behöva en cooker också. Har vi inte gjort det? Nej, det har vi inte. Åh, oh, nej. Ja, jo. Fan, ska jag hämta lite? Finns det mer järn? Finns absolut ingen mer järn. Men nej. Vi har järn så det räcker till en cooker. Det är bara resten av skiten vi behöver. Som jag, ja. Jag skulle föreslå att vi faktiskt fixar det innan vi... Eller, nej. Ja, vi kollar vad vi har. Ja, precis. Vi kollar vad vi har. Men den behöver ändå stå och hila lite till. Ow. Så att det, alltså. Det är chili vanilli. Vi återkommer alldeles strax. Vi är ute och letar cementing paste till den här kuckern. Ja. Och då hittade du någonting här på våran flygande foundation. Ja, det är jättekonstigt här. Jag ser en haj. Ja. Jag ser fladdermöss, en död haj, någonting level 140. Det är en megalodon level 190, en megalodon level 140. Det är ett gäng fladdermöss, det är ett gäng spindlar. Åh, oh, jävlar! Oh! Akta dig! Akta dig! Nu kan man ju få mega rabies. Ja, fast jag har stängt av det på servern. Jaha, hur stängt av det? Kolla! Fy fan, vad många det var! Det är ju en hel grotta som har spånat här. Ja. Kommer de här vara här i världen nu? Kommer vi ha fladdermus ute i våran värld? Det är ascoolt, jag ska gå upp och äta upp de här hajarna. Ja, gör det. De kanske droppar någonting coolt. Ja, vem vet. Det är en spindel i hajen också. Ja, jag ser det. För, liksom, vad kommer de här göra nu? Jag vet inte. Oh my god! Det är en 130 pulpinuskinus här också. Vad fan är det här? Det är helt gäng med Dilos också. Det här är ju Bermuda-triangeln, typ. Kolla! Då, gud vad det rasar! Jag ser bara rasa ner grejer här. Ja, här är det ju en liten... En liten väska. Jaså? Jag skulle vilja... Åh, oh, gud vad det är skorpioner här! Ja, jag sa ju det. Det var ett helt jävla gäng som ramlade ner. Både skorpioner och spel. Alla lever. Ja, äckeliga rackare. Åh, fy fan. Undrar hur mycket kajter vi kan få med de här då, by the way? Mycket. Alltså... Jag tänker på fladdermössen. Ska de vara i våran värld nu? Jag vet inte. Skorpionerna är ju en sak, de är ju här. Men spindlar och fladdermöss, de är ju liksom inte... Ja, det är en 140 skorpion här. 145. Tämja den och tämja mammuten med den. Ja, typ. Ja, vi behövde ju kajtin. Ja, det behövde vi. För vi hittar inga bäverbon. Det här är ju inte bästa fågeln att skaffa kajtin med. Nej. Men det här hade vi ju inte haft riktigt annars. Ja, det var jag är blind. Det var en blind. Trilobit här med. Ja, jag vet inte vad som har hänt här. Nej, det har hänt någonting otroligt. Otroligt udda. Ja, det var en trilobit till, ta mig fan. Ja, där fick jag olja och pärlor, tror jag. Ja, jävlar vad jag är blind nu. Och långsam. Ja, det är de jäkla dilosarna. Dilosarna. Ja. Vad roligt. Vi måste nästan få in någon rutin på att åka förbi den här och titta vad det är för kul den dagen. Jag skulle faktiskt vilja kolla i den väskan där. Tänk om det är någonting i den 190-hajen som är från... Jag tror ju att det är typ bär och pilar och sådana grejer. Ah, okej. Okay. Så det är ingen godlot så att säga. Nej.
Undrar om det var för att du startade om servern. Åh, att de spånade där uppe istället. Ja, att det blir något galet då. Ja. De här tycker... 78 biotoxin fick jag. Jasså, det ska man göra de andra trank dartsen av, de bästa. Jag fick några hundra fish meat också. Fan, du skulle ju varit kvar i inventoriet längre. Vad sa du? Du skulle ju varit kvar i inventoriet längre. Jag höll på att dra dit alla fladdermöss. Jag hörde det nämligen. Aha, ja, det var ju synd. Men kan vara där så får vi se. Men kan döda de mig? Ja. Du kan inte gå av där. Är du säker? Ja. Jag har varit i grottor, jag vet. Jag vet vad fladdermössen vill. Kan man skjuta dem? Ja. Ja, fan det kan du göra. Det går så bra så. Bästa. Ja, prova, skjut du. Jag ska se ifall jag kan hitta någon cementing paste. För det var det enda som saknades till våran cooker. Ah! Yep! Jag sticker. Hejdå! Dag, ja. De är jättefarliga de där. Mest för att det är så många. Gud. Och alla blir ju mate-boostade också. Det där var lite roligt. Ja, det där var kul. Det där var en kul sån här mitten... Anekdot. Mitten, jag har en liten anekdot där kan ni berätta för alla era vänner. Och så kan ni säga åt dem att också tumma upp avsnittet, precis som ni gjorde alldeles nyss. Ja, precis. Såklart. Ja. Hallå, eller? Ja, så att alla tummar upp. Ja, är en alfa. 1000 tummar siktar vi på. Jag har fått det på en video än så länge. Alltså... Kan det här bli video nummer 2? Det får bli ett socialt experiment och se ifall ni klarar av 1000 tummar på den här. Precis. Här, den här dödar jag själv, tror jag. Och på tal om 1000 tummar så är vi alldeles strax tillbaka. Ja. Då har vi fått ihop allting som behövs till kuckern. Jajamän. Vi tillverkade lite cementing paste och resten blev ifrån ett enda bäverbo. Det var det enda jag hittade. Men du, ser du att vi har 2 ascendensadlar? Blueprints, ja. Hur kan det vara sån stor skillnad? Fast den är max på sadlar. Det är jättehögt, typ 755 eller något sånt där. Tror jag max är på sadlar, som det kan potentiellt bli. Du vet att den här sadeln kostar 6000 hide, va? Ja, jag sa det till dig förut och du bara, det är inte egentligen så dyrt, sa du då. Nej, du sa, det är egentligen inte så dyrt. Och du höll med. Ja, men tills jag såg att den kostade 6000 hide. Men det är väl inte så mycket, egentligen. Varför ligger det plessisadel i våra trä- och stenlådor, du vet? Men fan har lagt det där? Ja, men för fuck's sake, så oftast har du gjort här nu då. Jag har ingen aning. Jag blir så trött. Som vanligt har jag inget ansvar alls. Nej, det vet vi alla vid det här laget. Det här är inte upp till mig. Nej. Vi dumpar tillbaka den. Vad fan ska vi ställa kucken? Jag hittar ingen bra ställe. Ja, du gjort den nu. Ja, jag har gjort den nu. Du har gjort den nu, bra. Very good, very nice. Vi vill bara hitta ett ställe, herregud. Ja, den får stå där. Så. Ja. Skitdåligt, men det får duga. Det får duga for now. Vi ska ha... Vad ska vi ha? Vi ska ha RG-ägg. Det kan vi ha. Har vi RG-ägg? Vi har 15 RG-ägg. Jävlar vad det ligger köttisar här. Kan man göra? Nej, det kan man. Ja, men jag la precis in det. För att det ska bli jerky. Ja, jag lägger dit lite mer. För jag hade hela inventoriet fullt av kött. Jaha, vi hade ju oljan där som saknas. Som tryter. Ja, den tryter. Ja. På tal om, vi ska ha prime meat jerky, har vi då? Hur ska man kunna få plats? Ja. Mannen! Ja! Vi hade cementing paste, by the way, till kokaren. Jaha, vart då? Ja, det ligger 350 cementing paste i våran smithy. Aha, I see. Jag gör polymer utav det. Okej. Ja. Vi har också 15 stackar gunpowder där. Det är helt normalt. Ja, det gjorde jag för en stund sedan. Jävlar, vad mycket. 10. Vad gick det åt? Nu måste jag tabba ut. Går det? Ja, det gjorde det. 9. 8. 7. Nej, jag gjorde 10 och vi behövde 9. Ja, men det är bra. Då har vi ju
Det kanske funkar med någon av de här andra äggen, men jag har inte den sidan uppe, så jag vet inte vilka ägg det funkar med. Men det funkar smör. Med Orgy ägg i alla fall. Smör? Ja, vi har ingen obsidian. Har vi? Så det var kul. Vänta nu, vi kan göra mer. Obsidian? Nej. Smör. Ja. Man när man craft all istället för 100 när man gör kibbel så är det 10. Så att jag kunde göra mer än 10. Jag kunde göra 15. Fan, vad bra. Safetain. Och vi har däckat mammuten, så den har legat och blivit lite hungrig i alla fall. Inte helt hungrig, men lite. Han är trash-däckt. Va? Ja, jag vet. Jag vet faktiskt inte. Jag ber om ursäkt. Ja, det där får du faktiskt riktigt ordentligt be om ursäkt för. Ja. Nu ska vi se här. Nu tar jag bara 9, för nu har du dubbelkollat våran taming-grej som ska vara på gånger 3. Men ta med dig ett gäng med citroner då. Ja, jag gjorde det. Jag litar inte på det där, för du stämde. En gång stämde det inte. Och då tänker jag att då stämmer det aldrig. Fast den här gången borde du stämma åt rätt håll, tänker jag. Ja, för sist så åt den en mer, va? Eller var det en mindre? Det var en åt fel. Den åt en mindre vad den bara behövde, men den åt upp den efter den har blivit tam. Ja, precis. För då är de ju hungriga ändå, så att då äter de i alla fall. Ja, du, det ligger så in i satan med prime meat jerky i den andra preserving binnen som står här inne i huset. Jaså? Jaså, ja. Jaså, ja. Jaså, ja. Vad fan är det här? Ammonite Dart. Den är tom! Nej! Hur många behövde du då? Det vart 5 kvar! Oh my god! Det är gått 4 bara! Ja, det är någonting fel med det här. Vad har vi för inställningar? Men vi har ju dem. Hur jävla döv får du vara? Jag satt ju här för 2 minuter sedan och berättade för dig. De här inställningarna har vi. Jaha, sa du. Jaha, sa jag. Ja, ja, nej, men det stämmer det inte. Nej, men nu är det så som det är. Men det var ju skönt att det var åt rätt håll i alla fall. Ja, det var faktiskt. Så det gick åt färre kibbel än vad jag hade räknat med. Exakt. Nu måste jag ha kvetsen och lyfta ut den där, för den går inte ut genom ett två brett varken dörrhål eller två brett vägghål. Jag gjorde lite feromondarts. Vad är det för någonting? Feromondarts? Ja. Ingen aning. A dart full of refined ammonite chemicals inject on a target to enrage nearby wild creature. Aha. Så att du får vilda djur att bli arg på den. Ja. Det skulle vi ju testa på en gigga eller något någon gång. Ja, det hade varit coolt. Det hade varit roligt. Bara se vad som händer. Alla blir ju slaktare garanterat, men det hade varit kul att se ändå. För man gör det utav de här ammonite-blubbarna man hittar lite varstans. Aha. Då vet vi att vi kan göra sådana. Så det är bara att dumpa in i fabricatorn och tillverka dem så fort vi hittar dem. Ja, men behöver vi det då? The fuck do I know, men det är svårt att få tag på kanske. Vad kostar det mer? Ja, det var bara en dart och lite metall. Jaha, dart är ju ingenting jag har på mig någonsin. Eftersom jag inte använder såna där nymoderniteter. Oj, här har vi Oviraptor, massa ägg i sitt inventory. Ja, ah, nice. Ja, tar dem. Säkert RG. Nej, inte ett enda RG. Nej, okej. Det var en Tapajara. Ja. Ah. En Raptor. En Pteranodon, 3 stycken Pelagornis och 3 stycken Ankylos. Mm-hmm, trevligt. Jävlar med Ankylos. Nu skulle jag vilja... Fan vad jag sitter fast i alla djur. Jävlar vad stor den är. Ja, tack. Jag vill... vill döda Alfa. Ja. Ja. Vill du att jag ska segla runt med dig och leta upp Alfa? Ja, sist du var Eye in the Sky. Ska vi prata om det? Nej, vi behöver inte göra. Men jag tar och tar min Pteranodon och flyger åt lite olika håll och kallar. Ja. Se om jag kan hitta en liten going åt dig. Ja, jag knatar... Vi hade ju en nedanför basen här och du dödade den. Nej. Nej, den var under bron förut. Fast det är ju typ en timme sen. Ja, då är den nog kvar. Den borde vara kvar. Precis här sprang den runt. Varför är det en tiger här? Det är jävla weird. Det är inte våran, va? Nej. Nej. Det blev lite... Den som jag skrämde liv ur dig. Ja. Nyss. Kommer jag igenom här? Tiger. Den är ju ganska...
Och jag kom med dem. Du är ju ganska bred. Ja, men den har en bredare hitbox än vad det ser ut. Va? Den har 7100 HP. 880 weight. Det är rätt bra. Jag drar upp den till 1000 tror jag. Och sen bara vräker damage. Gör det. Här är den Rex. Och ett bäverbo softis. Varför tog du inte det då? Det fanns inte då på min tid. Det är två bäverbon här. Varför tog du inte dem? De fanns inte då på min tid. Nej. Här är den. I found it. Den var här. Alltså. Ja. Level? 115. Du driver. Fan, jag skulle väl haft en sån där note. Ska jag hjälpa? Ja, men du, jag kommer med tapjäran. Eller vad säger jag, med danklon? Nej. Nej, kvetsen. Ja. Ja. Så behöver vi bara hitta en note då. För jag hade varit jävla nice att få de levelarna på kvetsen också. Ja, jag vet vart det finns en note som inte någon av oss har tagit. Det är... Är det mindre än 10 minuter dit? Ja. Det är uppe på Redwoodberget. Redwoodberget? Är du säker på att inte jag har tagit den dock? Ja, det är jag rätt säker på. Jag har ju varit där rätt mycket alltså. I Redwood? Ja. Du är ju livrädd för Redwood. Ja, det är jag. Men man kan landa på det berget. Ja, och sen ner på södra sluttningen. En bra bit ner på berget är den. Ja, jag var där och dog häromdagen, så det kan vara... Jaså? Vad gjorde du där då är frågan? Jag tog en dropp. Man kan landa på berget. Ja, jag vet! Jag har min bas där. Ja, jag vet. Bara för att trigga lite. Men tack för infon. Varför är det en trumma bak på din... För man kan trumma. Ja. Jag vet inte om det gör någon skillnad för oss eftersom vi bara är två och man måste ju vara en som rider, eller man måste ju inte vara en som rider, men om vi säger att du sitter bakpå och trummar och sen har jag en annan din och så tror jag att du boostar mig. Det är attack power eller? Jag kommer inte ihåg. Nej, nice. Men man boostar allierade, så jag vet inte ens om det funkar i samma tribe. Den är sjuk. Vi är ju inte allierade. Det är jag också inte. Men vi är ju... Ja. Är vi oallierade då? Om vi inte är allierade? Nej, men jag tänker vi är mer infödda i det här. Så vi har... Där nere, i ruinen där. Där lär det finnas någonting. Nu ser jag inte någon ruin. Men... Ah, okej. Okay. Men där är det garanterat. Ja, vi kan åka ner om du vill. Jag vågar inte. Nej. vi kan kolla här först. Jag har ju... Vad har jag? Jag har en... Level 218 mammut. Jag tror det är lugnt. Mm, ja. Med Mastercraft-sadel. Vart är den här snackisen? På vänstersidan. Snacksisen. Ja, det är kanske, den är kanske inte tatt. Snacksisen? Vad är här jag dog någonstans? Längre ner här. Rätt ner. Ah! Här nere har jag haft en fågel som dog. Ja, fan vad nice. Hoppar av, ska ta en dropp. Kika i droppen. Går ut i droppen. Fågeln är borta. 3 sekunder senare dör den. Och det är därför man inte har fåglar på neutral. Ja, precis. Vänster. Jag ska bara kolla den här fågeln. Ja. Den var level 20. Ja, det är dåligt. Det kan vi inte hölls med. Nej, för fan. Och sen runda här. Runda svängar? Ja. Där är det obsidian. Ja, det är det. Det är rätt mycket obsidian här, bara att det är väldigt utspritt. Där, vänster. Rakt fram. Ja, jag vill inte åka för nära det och tvätta. Nej, men vänster? Ja! Här, längs den här kanten nu. Någonstans här är den bland träden. Här nere? Ja, det är en liten byggnation. Där är den, vänster, vid stegon. Stegon står på den. Nu ska vi se, vart är stegon? Rakt fram. 5 meter rakt fram. Där har du den. Var är stegon? Inte slåss med den där nu. Nej, jag ska försöka ta den. Jag tar den. Jag har tagit den. Nice. Let's go! Fan. Det där är inte jag. Det där är 125. Ja, har du tagit den? Ja. Okej. Okay. Nej, snälla, säg inte nu. Inte nu. Nej, inte nu. Nej, inte nu. Du får hoppa av och hoppa på eller någonting sådär dumt. Ja, hoppa av, hoppa på. En gång till. Nej! Inte nu! Det här är så jävla stressande! Alltså, det här spelet är så jävla buggat. Annars då?
Vänta, fan. Kan jag gå upp på dig? Nej, seriöst, gå härifrån bara. Gå någonstans. Gå härifrån! Jag vill inte vara med längre. Det är så trasigt. Jag förstår varför vi slutar spela detta från första början. Ska vara helt ärlig nu. Jag förstår det! Var över mig, inte i mig. Ja, men fan, jag är inte i dig. Jo, det är du visste. Det känns inte, men du är det. Ja, kanske inte så där långt över. Det var lite väl häftigt. Det är helt sjukt softis. Vi byter plats. Ifall det har något med det att göra, man vet det. Ja, det kan ha med det att göra. Jag går en liten bit. Ja, vad gör det, för jag har ingen stammerna. Jag tänker om du sitter fast i... Den hade ju noll stammerna, så har du tagit upp mig så har du fått mellanlanda ändå. Ja, men Jesus Kristus. Ja, nu får jag bara stå här och glo. Men flytta på dig då! Och tiden bara tickar. It's ticking. Mellanslag är det för att slå träd, annars blir du full med bär. Ja, jag ska berätta att det blev jag. Så här gör man. Ja, jag kan vara för att jag gick i bitar också. Ja, jag vet inte. Eller för att vi bytade djur kanske. Ja, jag tror det. Om det är någonting med koden att det sparas att man sitter i den eller något dumt. Ja, alltså jag vet inte riktigt vad problemet är om spelet tror att man inte får lyfta det här djuret av någon anledning. Ja, men det känns ju som att jag lyfte upp dig typ några meter och sen bara boink. Ja, du typ du glitchade ur jag liksom. Jag slog upp mig ett par meter och sen lossnade jag bara. Ja. Vad ska vi levla på den här då? Ska vi levla weight eller? Damage weight. Mest damage skulle jag säga. För att den här drar ju ner trävikten rätt ordentligt. Ja. Jag fick 9 levlar av den där noten. På... Ja, inte på djuret alldeles kan jag säga. Jo, jag har lagt ut det. Jaha, jag fick en level till här som jag la ut. Jaha. Jag la upp så att det blev dryga 1000 på weight. Ja, just det. Fick vi någonting på quetzer? Nej. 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 Nej, den här är rätt levlad va? Den där quetsen låter när man rör sig. Bub, bub. Den här låter... Bub, bub. Jag har tränat på det där quetsdjuret faktiskt. Bub, bub. Ja, den är... Ja. Det där var inte jag, det var quetsen. Ja, exakt. Bub, bub. Nu var det jag. Det är som att käka semla eller något. Ja, köker beatbox om en semla i truten. Semla, det är ju snart semeltid, vet du. Jag såg semla på Ica. Sån gul semla. Vad heter det? Saffran. Saffransemla. Ja, apelsin. Det där saffransemla ska man ju kanske trycka i sig. Det är gött. Fy fan vad gött. Ja. Vi ska döda i alla fall med quetsen var tanken. Ja, eller få in en smäll eller två hade varit nice. Ja, precis, så vi får XP, ja. Hinner vi det ens? Jag vet inte. Jo, faktiskt. Slå med mellanslag. Det är 5 minuter kvar. Ja, där. Mellanslag? Ja, mellanslag slås du med. Du menar space? Är du det där barnet i chatten häromdagen? Nej, jag bara undrar. Mellanslag är väl space, eller så? För jag skulle förklara någonting och sa mellanslag. Och i chatten bara, menar du space? Mellanslag heter det. Space alltså. Ja. Sluta nu. Nu ska vi se, vart är mellanslag och suddknappen? Ni får fan lära er vad knapparna heter. Suddknappen kan man väl fan inte säga. Man suddar ju med den. Är inte det till backslash? Den är här med. Backspace. Backspace till och med. Jag säger suddknappen. Jaha, vänta. Jaha, vad händer där då? Nu ser jag inte så mycket, men du gör 760 skada i alla fall. Ja, det är väl nice. På någonting. Jag ser inte vad, men... Varför gör du någon skada? Jag har ingen aning. Jag ser inget för alla träd. Jaha, den är bakom dig. Ja. Jaha, och därför. Jag knockbackar ju så förbannat. Du är jätteknockback på den här. På ja, 56 gör du skada. På båda vi har ju knockback. Ja. 765, det var det absurd. Den är ju mer skadad än vad Rexen gör. Ja, men du slår i huvudet. Du träffar huvudet där. Nej. Nej, det var fick jag levla. Du träffar huvudet när du gör så här mycket. Där! Titta! Där var den död. Vi har tid kvar. Ja, för fan, vad ska vi döda nu då? Jag vet inte, 4 levlar. Jag fick en Mastercraft Pike! Vad ska vi ha på den här? Är det vikt eller? På quetsen? Speed nästan, va? Ja, då drar vi speed. Fick du 4 levlar? Ja, jag drog allt på speed.
Vad ska jag dra på den här då? Jag fick 44 levlar. Ja, men dra upp till 2000 weight och resten damage då. Ja. Hade det inte varit nice med lite speed också? Nej, nej. Vi har träd precis utanför. Vi behöver inte då. Men alltså, behöver vi ha mer meli? Alltså, ju mer vi har, desto mer får vi ju. Jo, men ju mer orkar den inte bära. Ju mer orkar den inte bära? Nej, exakt. Okej. Okay. Måste du veta. här är en till alfa. Men slå inte här, för då kommer Diplon och slå ut dig för kanten. Ja, men vart ska du stoppa det med precis ja. I... Ja, men du får inte slå där. Ja, men... Kan du snälla ta och flytta med då, så vi kan... Så, nu. Ah. Nu är det okej. Jesus Christ. Har du hur mycket vart det på damage? 464. Där, 960 i skada nu. Ja. Det här jävlar är ju andra saker. Oh, jävlar. Ja, låt mig döda Alfa, eller låt mig få in ett slag på Raptor åtminstone. Ja, men det är inte jag som flyttar mig, det är Brontosarna. Ja. De här alfa-boostade Brontosarna. Du, den här 85-bronton hade man ju väldigt nära här. Ja, men den är dålig. Ja. Alfan är den nere. Ja, Alfan men, är... Men vi hinner döda alltihopa. Fan händer? Det var någonting dött. Ja, oj, level Brontosarna. 15. Det var töntigt. Ja, nu pratar du in-game. Va? Du har en mikrofonikon, jag har stängt av det, men du har en mikrofonikon över huvudet när du pratar. Hur då? Hur har jag fått på den? Jag vet inte. Jag kommer... Hörs det nu med? Nej, du, det hörs inte som tur är. Ah, okej. Okay. Vart är Alfan? Är den död? Ja, den dog ju för level 15, sa jag. Jaha, jag tror det var Bronton som var level 15. Nej. Det här fick ingenting. Ja, det var töntigt. Ja. 480, ska vi gå ner och döda någonting mer kanske? Mm. 2 minuter har vi på oss. Fick du några saker? Nej. Åk bortåt här då. Åk bort längre bort. Jag tänker ifall du hittar den raptor där borta. Något, ja, för den där rexen är jättelåg leblad, så det var väl tigga eller något. Ja, den får något. Vi inte ett shit för. Nej. Ja, det ibland så är det ju, det är väldigt sällan, men ibland så är det upp till höger här. I slätten. Ja, det var något annat typ i slätten. Annars så släpper jag nog dig där så får du bara... Ja, men inte släpp mig bara rätt upp och ner här, tack. Nej, inte upp och ner. Nej. Fötterna först. Så får du bara döda det som dödas går. Finns. Ja, bro. Att du får den här rexen här. Ja, tack. Den 150 rexen. Ja, då är det bra med XP. Ja, släpp mig inte med röven först nu då. Jo, här. Så. Ja. Jag kan inte leta här tills tiden går ut. Nej. Det går inte. Det är så smidigt när man är två och levlar. Ja. Varför gör jag bara... Jaha, för att det är ingen huvudskada på den här. Nej, precis. Du träffar inte huvud och den har ingen huvudhitbox. Level 15. Wow. Ja, men vi har ju fått levla på den i alla fall. Ordentligt. Det är sant. Jag vet inte vad den var när den blev tam. 217. 217, vi kanske ska döpa om den då. Ja. För den där var perfekt tämd 145. Är det en mail eller female? Det är en mail. Ja. It is. Mail. Fan, det här vart ju jäkligt lyckat. Ja. 200... Den är 276. 276, så vad sa 69? Ja, nice. Nice. Mm. Nej, 59. Ja. Jag drack lite där fan, också. Fan, då var det 59. Det var inte lika kul. Ja, har du lagt speed nu? Nej. Är den sådär snabb? Ja, 200% hade den. 200? Ja. Jaha, fan vad långsam den måste vara på 100. Ja, förmodligen hälften så snabb. Ja. Du lär ju ha lagt speed på den där. Nej! Varför är du så snabb för? Ja, men jag sa till dig 200 av speed. Ja. Men jag har ingen koll på vad det var innan. Vet du vad vi ska göra nu? Ja, det vet jag. Ja. Vi ska ta och tacka och bocka för idag. Och hämta lite bäverbo. Hämta bäverbo, ja det kan vi göra.
Så och medan vi hämtar bäverbon så kan ju ni kika in länkarna i beskrivningen. Både till min Twitch där jag streamar varje vardag. Missa inte, kommer streama där idag. Och säkert imorgon beroende på vilken dag den här videon kommer ut. Ja. Så finns det en länk till Whippies kanal också där nästa video kommer ut i den här följetongen som vi har här. Ja, men jag tror vi ska ner i vattnet igen då faktiskt. Alltså är det så? Jag tror det. Jäklar. Ja, du har ju tur nu för att nu för tiden så är jag proffs på att vara under vattnet. Ja, precis. Så jag ska lära dig allt jag kan om det. Ja, snälla gör det pappa. Vi hörs imorgon. Ha det gött. Hej då. Tolas, hej.